tar vi oss an den kanske mest omfattande delen här utav utmätningsprocessen hos Kronofogdemyndigheten. Vi har ju tittat på exekutionstitel, ansökan och beslut och att Kronofogdemyndigheten meddelar gäldenären att det finns ett beslut om att gå vidare med utmätningsprocessen. Och nu är vi på det väldigt stora och ingripande steget som heter KFM utreder. Där alltså KFM ska utreda om det finns utmätningsbar egendom. Och att det här ska göras, det framgår av 4.9, 4 kapitlet 9 § utsökningsbalk. Där det står det då att KFM ska utreda om gäldenären, alltså G, har någon utmätningsbar egendom och om G har någon inkomst som kan utmätas. Och det är detta vi ska grotta ner oss ordentligt i nu. Vad är utmätningsbar egendom? Och vad finns det för undantag ifrån det här? Alltså vilken egendom går inte att utmäta? Och utmäta betyder helt enkelt att Kronofogdemyndigheten tar den egendomen i anspråk för att sälja och få in pengar så att skulden till borgenären kan betalas av. Det är detta vi ska grotta ner oss ordentligt i. Och då finns det tre krav för att egendom ska vara utmätningsbar. Till en början börjar vi med detta. De här tre kraven. Och det är det att egendomen ska ha ett ekonomiskt värde. Det får alltså inte utmätas. Egendomen ska inte utmätas om det inte har ett ekonomiskt värde. Och det är inte heller så att det är klart att det mesta har ju någon form av ekonomiskt värde. Men det måste alltså, jag menar om man tänker en pantburk. Ja, den har ju ett ekonomiskt värde. Den är värd 50 eller 1 krona är det väl. Och den är också värd lite av sin metall och så vidare. Men det ska vara ett betydande värde som gör att man faktiskt får täckning för skulden. Annars är det liksom ingen idé. För lågt värde genererar för mycket arbete, för lite och för mycket liksom intrång i gäldenärens personliga integritet i förhållande till vad det ger för betalningsförmåga sen i förhållande till borgenären. Så att du måste ha ett betydande ekonomiskt värde kan man säga. Egendomen ska också vara överlåtningsbar, möjlig att sälja betyder det. Alltså, det måste vara den typen av egendom som går att sälja. Jag har inget bra exempel på någonting som inte går att sälja men som har ett högt värde. Men det måste liksom finnas en marknad för, det måste finnas en köpare. Annars är det ingen idé att man utmäter egendomen heller. Ja, just det, här hade jag faktiskt ett exempel, vad bra. För jag tänkte inte på det alldeles nyss. Till exempel egendom som gäldenären har erhållit, alltså fått via testamente. Om det i testamentet framgår att den här får inte säljas vidare. Oj, vilket bra exempel jag hade skrivit in innan. Synd bara att jag inte hade koll på det direkt. Ja, men när vi testamenterar saker till någon annan, det vill säga, det här kan jag också repetera i lektionen om successionsrätt tidigare, men när vi skriver testamente så bestämmer ju vi vad vi vill ska hända med vår egendom den dagen vi dör. Och den där testatorns, den som alltså har skrivit testamentet, dess vilja ska beaktas. Det här är en utgångspunkt vad gäller juridiken kring inom successionsrätten. Och så även här då, om testatorn har sagt att den här egendomen får inte säljas vidare, ja då ska man liksom då ska man beakta den önskan sen och inte gå emot den önskan. Och det här framgår av 5.5 utsökningsbalk, att då den typen av egendom inte är överlåtningsbar då. Men sen kan det också vara, som sagt var, det jag inte hittar något jättebra exempel för, att det helt enkelt inte finns någon marknad. Det finns ingen potentiell köpare. Och sen är det också då det tredje kravet på att egendom ska vara utmätningsbar. Och det kan ju kännas lite rimligt och självklart, men egendomen måste tillhöra gäldenären. Där framgår 4.17.
4,17. Jag tittar på lite spretigt här. Vi tittar på 4,19, så vi, eller 4,9. Och sen 4,17 och 5,5. Vi kommer att prata mer om femte kapitlet alldeles strax. Titta gärna på de här paragraferna när jag pratar om det så att ni lär er att läsa språket och så vidare. Ja, det kan ju kännas väldigt självklart att det ska tillhöra gäldenären, men det är inte så lätt det här egentligen. Hur vet vi vilken egendom som egentligen tillhör oss? Har jag bevis hemma för vad jag äger och vad min fru äger till exempel? Vad är hennes och vad är mitt? Det är en utgångspunkt i äktenskapet också, att makarna råder över sin egen egendom till exempel. Vi ska titta på det alldeles strax, hur man tänker då för att utreda om vilken egendom som tillhör gäldenären. Och det här är en sån generell huvudregel, att gäldenären anses vara ägare till egendom som hen har i sin besittning tills motsatsen är bevisad. Framgår 4.18. Härligt, nu fick vi äntligen lagrum som hängde ihop där. Gäldenären ska alltså anses, man presumerar, det här är en så kallad presumtionsregel. Om man inte lyckas bevisa något annat så är gäldenären att anses som ägare till den egendom som hen har i sin besittning. Besittning betyder lite slarvigt definierat som den egendom vi har i vår kontrollsfär. Typ hemma hos mig. Den egendomen är jag i besittning av, kan man säga. För att jag kan ju använda den och den är under mitt beskydd på något sätt. Så, ja. Det var en kanske dålig definition av begreppet besittning, men jag hoppas att ni förstår vad jag menar. Och det är ganska logiskt när ni tänker på den egendom ni har hemma i rummet. Den egendomen är ni besittare av, den har ni i er besittning. Och då ska man anses vara ägare, man presumeras vara ägare, fram tills dess att man lyckas bevisa motsatsen, det vill säga att någon annan faktiskt äger den egendomen som jag har hemma hos mig. 4.18 första stycket. 4.19, gött, fortfarande i rätt ordning här. Gäldenär som är gift eller sambo ska anses vara ägare till egendom som finns i makarnas, sambornas gemensamma hem tills motsatsen är bevisad. Återigen då en presumtionsregel som säger att även om jag är gift, och det är ju ganska logiskt att tänka sig att Anna-Karin, min fru, också äger egendom i vårt hem. Det hade varit märkligt annars. Men jag presumeras, förutsätts alltså fortfarande vara ägare till den egendom som jag har i mitt hem, i vårt hem, som jag alltså är i besittning av. Jag har den här egendomen i min besittning. Fram tills dess att vi lyckas bevisa motsatsen. Som sagt var 4.19 första stycket. Det här kan man ju stanna upp och fundera lite på. Vad tycker man om det? Nej, kronofogden kommer hem och säger att den där tavlan, den är Daniels, för den hänger i Daniels hem. Ja, säger Anna-Karin, min kära fru, fast den är ju min. Bevisa det du, säger de då, kanske, om de nu gör det, vet jag inte. Vi kan prata lite mer om det kanske snart. Man kan ju bevisa det såklart genom någon slags kvitto eller någon slags avtal, köpeavtal eller någonting sånt. Men annars så det kan ju uppstå situationer där det är svårt att bevisa. Det kan ju också vara så här att man liksom, man har något vittne som säger att den här egendomen, just den här tavlan, den har jag fått i gåva av min gammelmormor, som får man också styrker det. Det kanske också kan vara då ett bevis på att egendomen är faktiskt inte gäldenärens, utan den andra maken, makens. Däremot så är det så här då, att om gäldenären har gemensam besittning av egendom tillsammans med någon annan, alltså för det här vi har pratat om nu, det är också gemensam besittning med sin sambo eller äkta make här då. Men om man har gemensam besittning av egendom tillsammans med någon annan än make eller sambo så gäller det motsatta. Det är alltså tvärtom, det vill säga att har man delat hem med någon som man per definition, då har vi legaldefinition igen. Legaldefinition av maka, äkta maka, har vi ju i vilka som är personer som är gifta, så det har vi ju i äktenskapsbalk. Och legaldefinitionen av sambo, det har vi i sambolag.
Men om man inte träffas av någon av de här legala definitionerna, då är man ju inte sambo eller gift. Men man kan ändå dela bo med någon eller dela bostad med någon, vilket gör att man är i gemensam besittning av viss egendom. Och då är det motsatsen mot vad jag har sagt innan, alltså att nämligen att egendomen inte ska anses vara gäldenärens tills Kronofogdemyndigheten lyckas bevisa att den tillhör gäldenären. Så då har man lagt över bevisbördan på Kronofogdemyndigheten istället för som det är här uppe, bevisbördan på den, då säger vi tredje man, alltså Anna-Karin. Om det är så att det är jag som är gäldenären som man ska göra en utmätning hos, då är Anna-Karin min fru, hon är tredje man. För hon är ju någon som, hon är inte med, hon omfattas ju inte av utmätningsprocessen. Hon är utomstående, tredje man. Men hon kan bli drabbad. Och då är det upp till oss att bevisa att egendomen är hennes för att den ska slippa ingå i utmätningen av min egendom. Tvärtom då, om vi inte hade varit gifta eller sambo, då hade KFM, Kronofogdemyndigheten, fått bevisa att det faktiskt är min egendom och inte Anna-Karins i det fallet. 419 andra stycket. Vi går vidare här. Kronofogdemyndigheten utreder. Det här är en lång och invecklad lektion. Om det finns utmätningsbar egendom, och det har vi då tittat på nu, förutsättningarna här, eller hur? Det är tre förutsättningar. Den ska ha ekonomiskt värde, den ska vara överlåtningsbar och den måste tillhöra gäldenären. Och det är det vi har tittat lite på och exemplifierat med olika lagrum och så vidare. Om det finns utmätningsbar egendom, vi konstaterar det alltså enligt de första tre stegen där, så kan gäldenären göra följande invändningar mot verkställighet. Det vill säga att okej, fine, det finns utmätningsbar egendom, men ni får ändå inte utmäta den. Och det kan man då göra på de här följande grunderna, nämligen att gäldenären faktiskt har betalt skulden och även kan styrka detta. Jag har inte längre skuld till borgenären. 3.21 första stycket, ja då är det ju ingen idé att gå vidare med en utmätning för att skulden är redan betald. Att gäldenären har en motfordran på borgenären som också omfattas av en exekutionstitel, det vill säga, nu får vi backa bandet ända till första steget, vi gör inte det, men vi tänker så här, att och det här är också en koppling till det jag pratar om i min lektion om fordringsrätt, när jag pratar kvittning. För att om du är skyldig mig pengar, du är gäldenär och jag är borgenär, men jag är också skyldig dig pengar, det vill säga jag är gäldenär och du är borgenär, då kan vi kvitta den skulden mot varandra så att om det är lika mycket, ingen betalar, eller om det jag är skyldig dig är hälften av det du är skyldig mig så behöver du ju bara betala hälften av det du är skyldig mig. Så, till exempel. Samma sak kan vi göra här. Någon form av kvittning kan man säga att det här blir, fast ändå inte. Men jo, det räcker dock inte med att om jag är gäldenären och du är borgenären så räcker det inte med att du förvisso har en skuld till mig för att jag ska slippa en utmätning. Utan det måste också omfatta den skulden du har till mig måste omfattas av en exekutionstitel. Det vill säga att det måste antingen finnas ett domstolsbeslut på att du skulle ha betalt den här skulden. Eller ett förlikningsavtal. Eller ett beslut om betalningsföreläggande hos Kronofogdemyndigheten. Om det är så att du har en exekutionstitel mot mig och jag en mot dig, att då kan jag som då gäldenär hävda då 321 första stycket och hävda att visst, det finns utmätningsbar egendom, ni får ändå inte ta den för att jag har en motfordran som också omfattas av en exekutionstitel. Kanske lite krabbigt, repetera igen om ni inte riktigt hängde med vad jag sa. Eller så får ni fråga såklart. Ytterligare en sak man kan invända mot det är att gäldenären är försatt i konkurs. Det här framgår 49b-paragrafen. Och det här är då eftersom konkurs innebär att all egendom, det här pratade jag lite inledningsvis om, men jag ska också prata om det i en separat lektion sen någon gång. Konkurs innebär att all egendom tas i anspråk för att täcka alla skulder, det vill säga generalexekution. Utmätning, det är ju en specialexekution. Det vill säga en viss fordran
ska betalas genom utmätning i viss egendom, inte alla fordringar i all egendom. Om gäldenären är försatt i konkurs, då får man inte utmäta viss egendom, för den vissa egendomen ingår ju i all egendom som ingår i konkursen. Så då kan ingen komma efteråt, efter att ett beslut om konkurs är fattat, och säga att just den där egendomen ska jag ha, för den ska jag utmäta. Så att konkurs är ett hinder mot utmätning kan man säga. Och en annan invändning man kan göra, som vi ska utveckla lite mer, det är att visst, det finns utmätningsbar egendom, vi tittade på i förra sliden här, men den omfattas av det som kallas beneficium. Konstigt ord. Och vad som är beneficium har vi i 5 kapitlet, 1-2 paragraferna. Jag ska exemplifiera mig lite där nu. Det är egendom som gäldenären behöver för sin eller sin familjs grundläggande behov. Grundläggande behov är viktigt här, för att allt vi har i våra hem är förmodligen inte sådant som behövs för vår grundläggande behov. Så är det i alla fall i mitt hem. Jag har lite saker som jag skulle klara mig utan helt enkelt. Men den egendom som vi har hemma, som vi inte bedöms klara oss utan, det är då så kallat beneficium. Och det är till exempel, nu ska jag exemplifiera med några saker, kläder till ett skäligt värde. Jätteviktigt att man lägger till det där, till ett skäligt värde. Framgår 5.1, första punkten. Vi gör ett litet nedslag där i lagen. Bara så vi ser vad vi är. 5. 5.1. Hur långt har jag kommit nu? 4. Vilken småländska jag får ibland har jag märkt. Jag som tror att jag pratar rikssvenska. Kan jag glömma. 5, här har vi undantag från utmätning. 5.1. Första stycket. Ni ser, det är ingen ny stycke här, men första punkten. Första stycket, första punkten. Kläder och andra föremål som tjänar uteslutande till gäldenärens personliga bruk till ett skäligt värde. Jätteviktigt. Skäligt värde. Det vill säga, om jag har en guldkappa hemma i rent guld värd 18,5 miljoner. Jag har inte det, så ni behöver inte göra inbrott hemma hos mig och leta efter en guldkappa värd 18,5 miljoner. Men om jag hade haft det, så hade det inte varit ett skäligt värde. Den hade varit utmätningsbar. Däremot min Helly Hansen-jacka, som är ett par år gammal, och som inte, den kanske inte ens är utmätningsbar. För att det är väl ett exempel på en egendom som kanske inte går att sälja, för den är så sliten och ful. Det finns ingen köpare helt enkelt. Så den omfattas liksom av mitt beneficium, för att jag behöver en jacka, en vinterjacka, och den är inte så pass värdefull som om jag hade haft den där svindyra pälsen eller jackan av guld. Finns väl kanske inga jackor av guld, men jag tänker att det är ett exempel som ni kanske kan förstå vad jag menar. Då, om det är kläder till ett skäligt värde, då får vi undanta det. Det är vårt så kallade beneficium. Också möbler och annat som finns i hemmet som är nödvändigt för familjens eller min egen funktion. Liksom så. De kommer inte att ta min säng, för jag behöver en säng. Mina barn behöver en säng. Och så. Men återigen, skäligt värde. Jag kanske får köpa en billigare säng. Har jag en väldigt, väldigt, väldigt dyr och säng som dessutom går att sälja, ja då kanske jag får göra det och köpa mig en billigare säng, och sen så mellanskillnaden där, det betalar de då till borgenären som jag är skyldig pengar. Där framgår 5 kapitlet, 1 paragrafen, 2 punkten. Till exempel också en TV, det är ett exempel på det här, att om jag har en stor och fin och dyr TV, så kan jag behöva sälja den till förmån för en lite mindre, enklare och billigare. Men jag har faktiskt rätt till en TV. Det ingår liksom i det här grundläggande behovet. Jag tror att man också liksom har rätt till olika typer av kommunikationsmedel som gör att man kan läsa sociala medier och få hänga med i utvecklingen helt enkelt. Det ingår i det grundläggande behovet att vi kan kommunicera. Så en telefon, en smartphone kan man också tänka sig liksom är
ingå i det här beneficiereglerna. För att det behövs för vår grundläggande funktion och vår grundläggande behov. Vi måste kunna ta del av samhällsdebatten, vi måste kunna prata med vänner och bekanta för att må bra. Men har vi till exempel en väldigt dyr TV så kan vi ju sälja den och köpa en billigare TV och så mellanskillnaden betalar vi till borgenären. Då är den utmätt i alla fall. Men som sagt var 5.1, första punkten hade vi där, andra punkten hade vi här. Arbetsredskap eller liknande som behövs för försörjning. Återigen till ett skäligt värde. Det vill säga att är jag beroende av, får jag min inkomst från att jag sopar gatorna med min sopkvast? Dåligt exempel för sopkvasten kanske inte heller har så högt värde, men vi går vidare med det exemplet i alla fall. Eller jag har, okej, ta så här då. Jag har en liten sopmaskin, för den kan jag ha värde, som jag går runt och sopar gatorna med, så får jag min lön utifrån det. Då kan man inte utmäta min sopmaskin. Om det inte är så att man uppenbart kan köpa en billigare som också fungerar på samma sätt. Om jag bedriver jordbruk så kan man inte utmäta hur som helst i alla fall mina traktorer och så där, för de kanske jag behöver då. Om jag jobbar som jag gör vid datorn så kan man inte utmäta min dator hur som helst. Då måste jag ju ha ett sådant arbetsredskap för att kunna göra mitt jobb. Där framgår 5 kapitlet, första paragrafen, tredje punkten. Och föremål där det personliga värdet är större än det ekonomiska. Det vill säga att visserligen finns det ett ekonomiskt värde, men min känsla till den här egendomen, min känsla för den här egendomen är större. Det kanske är någonting jag har fått av min kära fru som jag värdesätter väldigt högt och det är en påminnelse om vår första resa tillsammans. Eller någon som jag har fått av någon avliden släkting någon gång som påminner om den här, ja, något sätt sådär. Stort personligt emotionellt värde, men ganska lågt ekonomiskt värde. Ja, då kan jag också få behålla det enligt reglerna om beneficium. Och det är 5.1, fjärde punkten. 5.1, första stycket, fjärde punkten. Och en bostadsrätt, den vet ni att den kan man ju utmäta för det är ju någonting man äger. Sen äger man ju inte, det har vi pratat om i min lektion om bostadsrätt, att man äger inte själva lägenheten om man äger en bostadsrätt, men man äger en rätt att bo i den lägenheten. Och den här rätten att bo i, den kan man faktiskt utmäta. Men om det är så att det fungerar som gäldenärens stadigvarande bostad eller familjens stadigvarande bostad och värdet inte är oskäligt högt, då kan man inte utmäta den. Men det kan faktiskt vara så att man bedömer att här i den här bostadsrätten så finns det ett så högt värde. Så att det är liksom skäligt att kräva att den här gäldenären flyttar till ett billigare boende. Då kan man faktiskt utmäta bostadsrätten. Men inte om det är oskäligt. Det vill säga att det har ett lågt värde i förhållande till vad man liksom då skulle vinna på att sälja den. Så framgår 5 kapitlet, första paragrafen, första stycket, sjätte punkten. Jag tror att det var det om KFM utreder. Ja, precis. Då ska vi gå vidare med KFM beslutar alldeles strax.